Ja Det här är en transistor. Det är en halvledarkomponent som kan användas som strömbrytare, spänningsreglerare, signalförstärkare och så vidare. Och så kan man styra då en, en utspänning eller en utström med hjälp av en, en inspänning eller en inström. Så man kan styra en stark utström med en svag inström. Den här transistorn så är bipolär den har alltså tre anslutningar en kollektor längst till vänster en bas i mitten och emitter längst till höger när man tittar på den här transistorn med den här flata sidan mot sig. Här har vi en principskiss av en transistor här finns då emitter, här i mitten är basen och här uppe är kollektorn och Kollektorn och emittern är ihopkopplade via en spänning. Det kan variera 9 volt eller 12 volt eller något annat och via ett skyddsmotstånd. Och här har vi då en krets där det kan gå en så kallad kollektorström. Här i mitten har vi en bas. Den är också kopplad till en strömkrets. Vi har till exempel 1,5 volts strömkälla och sen en basresistor. Så att här har vi då en skild krets. Om det går en ström in till basen så betyder det att de här elektronerna inuti transistorn kan röra sig genom transistorn, vilket betyder att då kan också den här kollektorströmmen gå från kollektor via bas till emitter. Och det är det som man är ute efter. En liten basström här kan göra att en stark kollektorström kan gå genom transistorn. Och när baströmmen upphör så upphör också kollektorströmmen. Så därför kan man använda den här transistorn som en switch så, som det här kopplar på och av en krets. Så här ser symbolen ut för transistorn. Här är kollektorn, här är basen, här är emittern. Hit kopplar vi då en yttre spänningskälla, Det kan vara 9 volt, 12 volt eller någonting annat. Här har vi ett kollektormotstånd, Det kan också bestå av en motor eller en fläkt eller en lampa eller någonting. Här har vi basen och här kopplar vi en spänning till basen så att när vi skickar en ström via basmotstånd till basen så då börjar den här transistorn leda och först då kan det gå en ström från den här strömkällan genom kollektorn och till emitten och till jord. Som med andra ord en liten basström kan åstadkomma en stark kollektorström och som då kan driva olika apparater till exempel.